Det blir min sista rapport från Ålandshav. Vi har hamnat stiltjebälte. Vi har legat här i 7 dagar. Och vi driver omkring och ingen vet vart. Det är ingen som kan veta. Skepparna hoppade av för länge sedan. Han dök i vattnet för några dagar sedan. De övriga ligger och rullar döda i spyan i kajutan. Det här blir den sista rapporten. Så här i direktsändning så kommer jag att säga upp mig från SVT. Den jävla klåpare som skickar ut mig på uppdrag med en besättning. Varenda sjövana varnar kom hit i flyktingbåten från Estland för 2 veckor sedan. För Nordnytt på Ålandshav. Nästa gång ni ser mig så jobbar jag på Ålands TV. Farväl.